Ja, välkomna tillbaka efter rasten. Vi ska titta på CSS preprocessors och static site generators. Och det här är ett litet sidospår vad det gäller den här kursen. Det handlar främst om JavaScript-applikationer. Men en sak som jag kan tycka att det är bra som webbutvecklare att ha koll på, det är hur man egentligen kan på ett väldigt, väldigt smidigt och enkelt sätt driftsätta enkla webbsidor med som klarar ganska hög last också på ett modernt och effektivt sätt. För ni har kanske märkt lite när ni har jobbat i Runes kurs med HTML och CSS, så börjar man fundera på kanske saker som, ja men shit, den här menyn har jag ju liksom hårdkodat in nu på 5 olika ställen. Det är ju inte dry. Vi har ju liksom pratat med det här dry, att återupprepa inte er själva, skriv inte liksom samma kod på flera ställen, och så kanske ni har skapat menyer där samma meny liksom finns i 4-5 olika versioner. Och hur lätt blir det att underhålla egentligen när man ska liksom kanske ändra menyalternativ? Då måste man in i varje fil och ändra och sådär. Det är vad Static Site Generators kan hjälpa oss med. Ett verktyg för att skapa rena HTML och CSS-sajter på ett väldigt smidigt och enkelt sätt. Vi kommer att titta på det, och vi kommer att titta på något som heter CSS Preprocessors också. Vi bläddrar vidare. Och här har vi då en, ska vi se om Mats också får upp bilden, där, titta snyggt. Definition på vad en CSS preprocessor är. När ni har skrivit CSS så har ni kanske börjat, som goda utvecklare ni börjar bli, så har ni kanske börjat reta er på vissa saker i CSS. Att nej, men shit, varför kan jag inte liksom göra på det här sättet? Eller varför kan jag inte låta nästla mina selektorer på ett vettigt sätt? Måste jag skriva nav, ul, nav, ol? Måste jag upprepa mig hela tiden? Kan jag inte använda variabler? Jo, det kan man i CSS nu, men det bortser jag lite ifrån just här. Men alltså, den här typen av grejer som man är van vid att använda i programmeringsspråk har man väldigt svårt kanske att använda i CSS, för CSS är liksom kanske inte riktigt den typen av språk. Vad CSS preprocessors gör då, det är att de låter er skriva på en liten annan dialekt med lite utökningar till CSS. Och sen tar den här CSS preprocessorn, tar er kod och gör om den till vanlig CSS-kod som fungerar i webbläsaren. Och då kan det vara som så att ni har skrivit 2 rader SAS-kod, eller vad man nu använder för preprocessor. Men ni har skrivit ett par rader kod, och sen görs det där om och blir kanske en 15 rader kod i outputen. För att få med saker som bakåtkompatibilitet i webbläsare och sådana här saker till exempel. Så det är en utökning kan man säga utav CSS. Och det finns ett antal olika sådana här då. Det finns lite fördelar med att använda den här typen av CSS preprocessors. Jag skulle vilja säga, när det kommer till just CSS preprocessors, den delen av den här föreläsningen, så börjar nog pendeln kanske svänga åt att det börjar bli mindre och mindre nödvändigt att använda dem. Och av den enkla anledningen att CSS som språk utvecklas hela tiden. Den absolut största selling pointen för CSS preprocessors är att man kan använda sig av variabler i CSS. Eller i CSS preprocessorn. Alltså ni skulle kunna längst upp i er CSS-fil bara definiera en färg till exempel. Och sen så kan ni ta, alltså precis som nästan om ni tänker JavaScript, att ni gör en let color equals och sen red. Och sen kan ni ta den här color-variablen och lägga överallt där ni vill använda den här röda färgen. Och behöver ni ändra den färgen så går ni upp längst upp i dokumentet och ändrar definitionen av variablen, och sen så slår det igenom i hela dokumentet. Det var en sån jättegrej i CSS preprocess att man kunde göra det. Att man kunde definiera alla sina färger, vissa kolumnbredder och procenttal och såna här saker längst upp bara i filen, och sen så slog det igenom i hela dokumentet. På senare år så har vi fått variabler i CSS, så att nu finns ju den möjligheten att göra det direkt i CSS 3 native i webbläsarna med väldigt bra stöd. Så att det gör ju kanske att en av anledningarna till att använda det här börjar nu försvinna då. Men det finns ju andra grejer också. Framförallt så gör det att man kan ha lite lättare att organisera sin CSS-kod. Till exempel, vi kan väl bara se, hur har ni gjort när ni har skrivit
Ni har säkert gjort någon sista projektuppgift som har varit lite större, kanske något sånt här misstänker jag. Där ni har behövt skriva lite mer CSS. Har ni haft all CSS i en fil eller har ni valt att dela upp CSS:en i många filer? Eller vad har varit liksom rekommendationen? En fil. Ja, okej, så att man ändå kanske delar upp det lite beroende på sidor. Sådär. Mm. Och här kan vi ha en jättelång diskussion, men jag ska inte bli så långrandig, men bara lite. När det kommer till att ladda filer i webbläsaren, om vi utgår ifrån att vi tittar i den gamla webbvärlden, och då kan vi säga att vi är någon sorts brytpunkt just nu. Om vi tittar på den gamla världen så kan man säga att det är inte bra att läsa in många filer i webbläsaren. Det är rent av dåligt. Och det är för att det här HTTP-protokollet som ni laddar JavaScript med, ni laddar CSS-filer med, som ni laddar HTML-kod med. Det protokollet är inte optimerat för att hämta massvis med små filer. Det protokollet är optimerat för att hämta liksom en av någonting. En ganska stor overhead. Liksom. Det är lite som att om ni tänker er över internet så kommer en stor lastbil och kör och hämtar liksom de här grejerna. Och det är ju jättebra när det är mycket grejer man ska transportera. Den här stora lastbilen, den kommer dit, den släpper ut mycket diesel på vägen, den är rätt så långsam, men den tar sig liksom dit och hem och kan köra stora filer. Men om vi hade fått optimalt jobba i CSS så kanske vi hade sett det som att snarare vi vill dela upp, kanske ha och jobba i 10-tal olika CSS-filer som verkligen styr olika. Vi har en för layout, en för färgscheman, en för mobile, en för print, en för, alltså massvis med olika CSS-filer sådär. Och att då köra en lastbil som det i praktiken gör, köra en lastbil och hämta varje fil och köra tillbaka blir väldigt liksom oeffektivt. Mycket, mycket bättre att ha liksom små budbilar och sådär som bara kör snabbt fram och tillbaka med ganska lite overhead. Men eftersom vi traditionellt sett har haft de här lastbilarna på internet så har också regeln i princip blivit att nej, försök att paketera ihop allt till stora filer. Försök att distribuera en CSS-fil till webbläsaren. Försök att liksom hålla det så hårt som möjligt. Sådär. Samma när vi kommer till JavaScript sen. Att, ja, men försök packa ihop allt JavaScript till en fil och skicka istället. Då. Tittar vi nu på andra sidan och det är lite nyare då, så kommer det den här HTTP2 som är en liksom nyare standard för kommunikation på webben. I den har man lite andra tekniker som faktiskt möjliggör det här att kunna hämta många små filer på ett väldigt resurseffektivt sätt. Och då kan pendeln börja svänga över lite att det kanske till och med är en stor fördel att ha många små filer istället. För då kan de här små filerna cachas i webbläsaren. Tänk att ni har 20 stycken filer, CSS-filer på en sida. Och så gör ni en förändring, ni ändrar en färg här borta på servern. Ja, nu ska vi köra gult istället. Då kan ni gå in och ge en liten fil och så gör ni den förändringen. Alla de här webbläsarna som har cachat filerna, de behöver inte uppdatera sina cachade filer utan de behöver bara hämta just den här lilla CSS-filen som har blivit uppdaterad och kan behålla allt det andra då. Så då får man en liten fördel av att faktiskt ha många filer istället för en stor. Men som sagt, vi är lite ett skifte där just nu. Så att i mångt och mycket lever den här gamla sanningen också kvar med att försöka hålla allting i en och samma fil. Och här har också CSS preprocessors då hjälpt till med det. Att ni kan dela upp i hur många filer ni vill. Som passar i liksom, kanske ett utvecklingsteam till exempel. Att vissa sitter och jobbar med vissa delar av CSS och andra med andra delar. Då är det en jättefördel att ha det här i olika CSS-filer. För när ni jobbar med versionshantering sen så slipper ni att få massa konflikter. Om folk in och ändrar i samma filer och ni måste merge ihop de här ändringarna. Då kan ni istället jobba på lite enklare strukturerat. På samma sätt som när vi diskuterar kod, att ni ska inte skriva all JavaScript i en och samma app.js utan ni försöker dela upp det i moduler så att liksom varje modul blir logisk och kan återanvändas. Så kan ni börja tänka kring CSS också om man använder CSS preprocessors. För vad den gör sen, ja då tar den alla de här 20 filerna, bakar ihop dem till en stor fil och det är den filen som levereras till webbläsaren sen. Man har också sådana här grejer att man kan göra uträkningar direkt i CSS-koden, alltså beräkna bredder och sånt dynamiskt beroende på vissa parametrar. Alltså enkel aritmetik i webbläsaren. Också en sak som finns numera tror jag i CSS så att ni kan göra. Och man kan väl säga som så att
ofta med den här typen av tekniker. Tittar vi JavaScript så fanns det, eller finns ett bibliotek som heter jQuery som var jättepopulärt, började tappa lite i popularitet. Varför det? Jo, för som ni kommer se i den här kursen så standardiserings V3C som standardiserar, eller ECMA förlåt, som standardiserar JavaScript, har liksom kunnat titta på och se, aha, okej, vi tar alla de här bra bitarna från jQuery också, implementerar vi det i webbläsarna via API, och sen så blir liksom behovet av jQuery mindre och mindre. Samma sak gäller det CSS preprocessors. Det finns ett antal. SAS, Less, Stylus är väl de tre absolut populäraste som man kanske stöter på. Jag har sagt SAS överst eftersom jag tycker det är den man absolut oftast stöter på. Är det någon konferens man lyssnar på någonting och de använder en CSS preprocessor, så är det väldigt, väldigt ofta det SAS. Så ska ni lära er någon så skulle jag väl rekommendera att titta på just SAS då. Ni kommer första uppgiften att få använda er av SAS. Ni får använda Stylus eller Less också, men jag tror det är SAS som automatiskt installeras utan att ni behöver liksom göra någon handpåläggning. Här kan ni givetvis gå in och läsa på vad det finns för smidiga grejer att använda. Vi har inga direkta krav på att ni måste ha gjort detta och detta och detta i preprocessen, utan vi har mer kravet på att ni ska veta vad det här är och förstå hur det fungerar och vad det kan användas till. Det är ungefär det ni kravet vi har på uppgiften. Ni ska få skriva några stycken kring det där också. Det kommer fler här med. Det man kan också säga som jag sprang på här nu när jag gjorde lite research inför det här året är att det börjar pratas mycket om någonting som heter post-processors. Såklart. Finns det en pre-processor måste man ju ha en post-processor också. Och där CSS pre-processen innebär att ni skriver kod enligt ett speciellt språk. SAS till exempel, och sen gör om det till CSS, så gör en post-processor som så att ni skriver vanlig CSS och så gör post-processen om det där till vanlig CSS. Mm. Ja, alltså det som händer egentligen är att ni kan skriva CSS-kod som följer liksom de nyaste, senaste, häftigaste standarderna, men vad den här post-processen gör är att den liksom se till att lägga till bakåtkompatibilitet och sådär, så att äldre webbläsare kan också, det bör se hyfsat likadant ut i äldre webbläsare också. Det finns en som heter PostCSS som verkar vara den populäraste post-processor. Det kan vara bra att känna till i alla fall. Om vi bara tittar kort på vad det finns för features i de här variabler pratar jag om. Man kan nästla regler på ett väldigt snyggt sätt. Jag tror jag kommer ha exempel på alla de här. Bättre vi tittar på hur det ser ut. Det här är så här nu. Nu visar jag en massa kod här. Det är inte så att ni ska kunna detta. Alltså, det är inte så att vi kommer få... Jaha, hur gör man en variabel i SAS på examinationen? Nej, nej. Utan ni behöver veta vad en CSS-processor är och ungefär vad som den kan vara bra till. Men ni behöver inte veta hur man gör sakerna. Det här är mer bara för att visa vad man kan göra. Här ser ni ett exempel på att använda sig av variabler. Jag har dragit här en fontstack där jag har skrivit in Helvetica sans serif. Och sen överallt där jag behöver ändra font så skriver jag bara in den här variablens namn. Så kommer det där att ersättas med den CSS-koden som ni ser där längst ner. Så ganska behändigt. Men också som sagt en sån där sak som ni kan göra i hyfsat på samma sätt i CSS idag. Men det är lite bökigare att deklarera variablerna i CSS. Nästlingen då. Det här är något som jag minns när jag höll på mycket med CSS. Jag ska säga det också. Det var jag har haft kurser i CSS och HTML och sådär. Men det var några år sedan jag liksom höll på mycket med CSS. Men vad jag minns att jag störde mig på det var att man inte kunde göra något sånt här. Alltså definiera nästlingen som block. Där jag i det här fallet bara skriver nav och sen inom målsvingarna så skriver jag allt som ska beröra någon form av någonting som ligger inuti en navigation. Det kan man göra här då, så då skriver man på det där sättet och det där ersätts av det där istället då, att den lägger på nav-prefixet på alla så att alla de här reglerna UL, L, O, A måste finnas inuti en nav-element. Smidigt. Mixins är en form av i princip funktioner kan man säga i CSS. Jag skapar en mixin som jag döper till border radius, ser det som en funktion som tar en radie som
parameter. Eller ja, vi skickar in det som ett argument till och det blir den här parametern. Sen använder jag den variablen på alla de här reglerna som jag sätter inuti här då. Det här är ju kanske inte så aktuellt längre, för nu behöver man inte göra så här. Men förr var det väldigt vanligt att man var tvungen att skriva olika browserprefix på nya häftiga grejer man ville använda i webbläsaren, som rundade hörn till exempel. Nu är inte det så nytt och häftigt, men det var det förr. Då kunde jag skapa och säga att okej, rundade hörn vill jag köra med border radius. Jag vill skicka in en radie. Och sen så kommer det där att ersättas med alla de här liksom vendor-prefix-sätten att göra det på. Och där jag vill använda den skriver jag bara include border radius 10 pixlar och sen så ersätts det där med den utskriften som ni ser längst ner. Då slipper jag hålla på att upprepa den där koden om och om igen. Jag bara kan liksom som en funktion använda det där ganska smidigt. Partitions och imports. Det är det här jag pratade om, att ni kan alltså i CSS eller i SAS i det här fallet importera andra CSS-filer som kommer att slås ihop till en stor CSS-fil i slutet. Skriver ni en URL på det där sättet som avslutas med .css, då kommer den att bli ett vanligt importdirektiv i CSS. Så då kan man fortfarande behålla de gamla importdirektiven. Jag vet inte om ni körde mest med den där eller om ni valde att köra dubbla style-taggar i headen på HTML-dokumentet. Oavsett vilket så kan man behålla i alla fall den gamla där. Sen har jag för mig faktiskt, jag minns inte hur det var när man inte skrev ett underscore, men när ni skriver ett underscore reset, frågan är om ni inte, vad länge sedan jag höll på med det här. Jag tror bara ska stå reset där och då kommer den att leta efter en fil som heter underscore-reset.sas. Jag tror jag skrivit fel, men det kan ni se i guiden. Men tänk det som att det finns en SAS-fil som heter reset. Den läses in och så slås den ihop här. Och sen läser vi in mobile och då läggs den också till då. Sen kan ni säkert använda det där tillsammans med media queries på lite olika sätt om ni vill styra det där med responsiv design eller till mobil eller till olika enheter eller hur ni vill göra till print. Kan vara smidigt för att kunna sprida ut och ha många filer. Operatorer, ja, det jag sa, ni kan göra uträkningar på olika sätt. Här har vi på något sätt att det räknas ut. Någonting baseras ju på en vid som är 960 pixlar och sen används den här width-variablen överallt rakt igenom så att vi slipper hårdkoda in 960. Och sen vill vi ändra den här på något sätt och få ett annat utförande så kan vi ändra variablen och bygga om ganska så snabbt och smidigt på det sättet. Bara kort vad man kunde göra med CSS preprocessors. Det finns ju såklart nackdelar och nu börjar det väl bli kanske snart då att nackdelarna börjar överväga fördelarna. Så har det inte varit riktigt förut när vi börjar nå den tiden nu. Ett argument som väldigt ofta tas upp är att det är svårare att debugga. Om vi går tillbaka och tittar på mixins här. Om ni tänker er att ni har, eller ja, vi kan ta vad som faktiskt, vi kan ta... Låt oss ta den där. Vi har använt variabler här bara. Vilken kod här är det som visas i webbläsaren, den översta eller den nedersta? Det är den nedersta. Det är det här CSS:en som sprutas ut ur den här preprocessorn och det är också den CSS-koden som skickas till webbläsaren och det är den koden som webbläsaren kan läsa. Så går ni in och så ska ni debugga er kod, eller jag vet inte om man debuggar man CSS. Tveksamt. Men i alla fall gå in och försöka felsöka i CSS:en på något sätt och se vad det är som händer här. Så går ni in och så tittar ni i koden så ser ni att på rad 2 här så står det ju font Helvetica. Där är det något fel. Där måste jag åtgärda. Sen går ni in i er källkodsfil och så tittar ni på rad 2. Ja, där står ju primary color hash 333. Radnumren stämmer alltså inte, va? Mellan det ni ser i webbläsaren eller det som webbläsaren ser och det ni ser i er källkod. Och det kan man då säga är en liten nackdel, men där har man någonting som heter source mapping som man oftast kan slå på i alla typer av verktyg som i praktiken gör som så att webbläsaren faktiskt visar era SAS-filer direkt i utvecklingsverktyget i webbläsaren och skickar med det som debugginformation vid alla anrop. Använder man det så är inte det där en nackdel egentligen. Vi kommer till det också när vi kommer till
Nej, jag kanske har en slide på det förresten. Greater complexibility, givetvis det är mer komplext att ha många tekniker inblandade i sin stack när man sitter och utvecklar. Det är fler saker som kan gå fel, det är fler saker att tänka på. Så ökad komplexitet, absolut. Byggtiderna kan också öka, för det här är någonting som måste byggas nu då. Alltså när ni sparar er SAS-fil så kommer ju ett verktyg att gå in och bygga om det här till CSS. Och visst, har ni 100-200 rader kod så kommer ni inte att märka den tiden, för det går så snabbt. Men har ni väldigt stora och komplexa projekt med väldigt mycket verktyg involverade, så kan det börja helt plötsligt ta sekunder upp till kanske minuter att liksom bygga ihop allting. Och det är rätt segt när ni sitter och utvecklar i så fall att liksom bara vänta på allt det här varenda gång. Så det är någonting man får börja fundera på också. Man kan också alltid diskutera, ska man spara de här? För ni kommer ha två uppsättningar av filer. Ni har SAS-filer som är preprocessor-filer, och så har ni CSS-filer som har blivit genererade utifrån SAS-filerna. Ska båda de här filerna versionshanteras till exempel? Vissa hävdar ju då att nej, ni ska bara hantera källkodsfilerna, alltså SAS-filerna, sen så ska CSS-filerna alltid byggas utifrån källkodsfilerna. Andra kommer att hävda att det är jättesmidigt att ha en faktiskt produktionsklar sajt i versionshanteringen också, där man kan se all CSS-kod. Ja, nackdelen skulle kunna vara att men då drar någon ner det här projektet och så går de in och ändrar i CSS. SAS kan jag inte, jag går in och ändrar i CSS-koden. Produktionssätter, gör en commit, checkar in det här. Sen kommer ni och så drar ni ut ett projekt och så ändrar ni SAS-filen och då skriver den över de gamla CSS-filerna. Så att det finns liksom sådana där lite organisatoriska bitar att tänka på kring det där också. Source mappingen, som jag sa, bara om någon vill se hur det ser ut, så i praktiken det som händer det är att det skickas med en mappfil till webbläsaren, och de här mappfilerna, det vet webbläsaren hur den ska tolka dem. Då kommer den att se att aha, det här är egentligen inte min main.css, utan det är egentligen en reset.sas, en mobile.sas och så vidare. Så att ja, det är inte main.css som är den riktiga filen, utan den består av de här två filerna. Sen den här strängen här beskriver egentligen rad för rad vilken fil i reset. Eller vilken rad i main.css som motsvarar vilken rad i reset.css och så vidare. Så med hjälp av det här så bygger webbläsaren upp en vy för er utvecklare så att det ser schysst ut även i webbläsaren. Och ja, man löser det där genom att lägga till en kommentar längst ner i CSS-filen. Eller någonstans i CSS-filen. Och det där funkar väl att debugga och ha sig i de flesta webbläsare idag, så det ska inte vara något konstigt. Det där var jättekort om CSS preprocesses. Och anledningen till att jag tar det jättekort, det är för att som sagt, jag tror att det här är någonting som växer bort. Så jag kommer inte att trycka så jättehårt på det i den här kursomgången. Däremot så är det fortfarande så att ni kommer att stöta på det väldigt, väldigt ofta, för det pratas mycket om det fortfarande och det används fortfarande. Det är rätt skönt och i alla fall förstå, om man ser att det står SCSS, så egentligen det räcker bara att vänta nu, det är någonting med det här används nog någon preprocessor för CSS-koden. Bara det räcker liksom, för att då kan ni bara undersöka vidare därifrån. Så då slipper ni vara den där som går in och ändrar direkt i CSS-koden första dagen på jobbet och så bara oj, sorry, och så får ni göra om. Något som används väldigt mycket idag och som kommer att fortsätta användas, jag ser inget direkt slut på, det är någonting som heter Static Site Generators istället. Det är en liknande sak som CSS Preprocessors, fast för HTML. Och det är här ni kan tänka på det här exemplet. Tänk menyer, för det är det absolut mest typiska. Ni gör en enkel sida med 10, eller en enkel sajt med 10 undersidor. Då har ni en meny med 10 stycken listelement och A-taggar liksom. Och den där jäkla menyn, ja, den får ni ju duplicera över alla 10 sidor. Och sen ska ni lägga till ett menyalternativ, ja, då ska ni gå in i varje och så ska ni lägga till den där. Och det där känns ju inte så himla fräscht att jobba så. Och där kommer de här static site generators in i bilden. Saken är den att om ni ska lansera en produkt eller en Kickstarter-kampanj eller vad det kan tänkas vara, så är det ju ganska schysst att ha en webbsajt som håller för trafik, om vi börjar i den änden. Alltså det är inte en jättekul grej att ni ska lansera er nya produkt,
Ni lägger upp den på Kickstarter, det kommer någon, ett par, tre användare drösar in i timmen, så bara yay. Sen skriver en stor amerikansk tech-site om er Kickstarter, vilket gör att trafiken in till er sajten kommer ju bara att skjuta i höjden. Ni kommer att få liksom tusentals anrop i minuten istället helt plötsligt. Om det är något tillfälle i er produkt liksom utvecklingscykel som inte er sajt ska gå ner, så är det ju just då. För det är ju där ni ska liksom bara yes, nu händer det, och så bara boom, sajten går ner för att ni hade lagt det här på er dator som står i garderoben där hemma och den bara kajkar ihop liksom. Då är det skönt att ha en sajt som faktiskt klarar mycket last. Och att ha en väldigt enkel sajt som bara består av HTML och CSS och lite JavaScript, det är ett sätt att faktiskt bygga en ganska robust sajt som inte riskerar att ställa till det så mycket. Vi kommer ju i båda utbildningarna här så småningom att börja titta på serversidekod och bygga liksom ännu mer fullskaliga webbapplikationer där man har inloggningssystem och allt det här med backend-server och sådär. Då ökar komplexiteten väldigt, väldigt mycket. Då måste man verkligen tänka på lastbalansering och sådana här saker när man får mycket last, och det är ganska knepigt. Men att bara ha en liksom produktsida, statisk HTML och CSS. För det första så är den väldigt lätt att lastbalansera och lägga upp så att den klarar mycket trafik om man lägger ut den på till exempel Amazon eller Azure eller IBM eller Googles Cloud eller någonting. Så är det väldigt, väldigt lätt att liksom se till att den här klarar mycket trafik. Och det är ju en situation ni kommer att vara i ganska ofta. Ni kanske kommer att bygga produkter och så behöver ni bara ha en snabb, enkel liksom HTML-CSS-presentation av det här. Då är just Static Site Generators någonting som är effektivt. Visst, ni kan ju bygga det där med vanlig HTML och CSS. Det är ju inga problem, ni kan det ju nu. Det är bara liksom index.html, länka in en CSS, kör upp allting. Fine. Men det finns vissa fördelar med de här Static Site Generators som faktiskt gör att ni kommer mycket snabbare i mål. Ni slipper göra en massa saker om och om igen. De flesta grejerna här som ni ser som är positiva med Static Site Generators, det är också saker som är positiva med vanliga HTML och CSS-sajter. Alltså en HTML och CSS-sajt, när det kommer till säkerhet, de är snorsäkra. Så länge ingen hackar in och liksom byter innehållet på era HTML och CSS-filer, så finns det liksom inga attackvektorer. Det finns liksom inget ställe för en angripare att försöka liksom injicera kod eller ställa till det på något sätt. Utan en HTML och CSS-sida är väldigt liksom säkra i sin enklaste form. Och den klarar skalning och trafik väldigt, väldigt bra. Då finns det ett antal... Vad är det här då? Ja, men jag ritar på samma, eller jag kan rita här, ska vi se. Vad har ni? Om ni har en vanlig sajt, så har ni antagligen någon form av content.html. Ni har någon form av kanske head.html för att liksom, ni vill att sidhuvudet ska se likadant överallt, va? Ut. Ni har någon footer. .html och så vidare. Vad den här CSS Static Site Generatorn gör, det är att den suger in alla de här filerna som finns på er webbserver och sen genererar den kanske då en index HTML. Den genererar en about och så vidare och så vidare. Och då blir det ju som så att här har vi vår head. Den går igenom SSG:n och sen liksom läggs den till i varje sån här fil. Och så genereras liksom alla, precis på samma sätt som CSS preprocessorn, så genereras alla HTML-filer här borta bara av den här SSG:n. Och det enda ni behöver skriva, det är att skriva saker på den här sidan och kan dela upp det väldigt, väldigt väl. Och det som är lite schysst här också, det är att det här behöver inte vara HTML. Utan det kan vara till exempel en textfil här. En vanlig textfil med lite information, och den kanske också sugs in i det här och hamnar i någon sorts liksom aside-ruta eller något sånt här på den här sajten. Framförallt så kan det vara ett format som heter... Oj, det där syns inte, va? Syns bättre på distans. MD Markdown.
som vi kommer att titta på strax. Som också gör att okej, vi tar allt det här, slår ihop det och så visar vi det på en sajt. Det finns jättemånga SSGs, säkert tusentals olika som används. Man kan säga att CoursePress är en form av lite nästan en SSG, inte riktigt men nästan. Vi använder i alla fall typ den här tekniken när vi publicerar information kring kurser. Jekyll är en absolut en väldigt populär sån här. Fördelen med den är att den används direkt på GitHub Pages, alltså GitHub, så ni kan publicera er direkt på GitHub utan att behöva ha något annat webbhotell. Det gör att ni kan publicera en sajt direkt på GitHub utan att det kostar något i praktiken. Och som också klarar hyfsat bra med last om man behöver det. Octopress, finns det någon som heter? Någon som känner igen Gitbook? Ja, det är en SSG, alltså det vi använder i 021 för att skapa kursinformationen där. Det är en SSG. Middleman, Hugo, finns massvis. Jag ska visa lite exempel på hur det kan se ut. Oops. Ja, lite återrepetition på vad jag har sagt, men visst, partitions, man kan importera partitions. Man kan göra olika layouter och använda template-motorer för att liksom sköta stilning och sådär. Så att ni kan frikoppla eller ta in färdiga templates. Till exempel, ni vill ha en väldigt glad och somrig uttryck, då kan ni använda en färdig template och sen bara trycka in ett innehåll. Alltså lite som färdiga mallar, som det just står för. Och sen har man ofta markdown support, jag kommer till det. Partitions gör man så här i Jekyll, är det här just det som ni kommer att använda. Här kan ni se ett typexempel, vi har en default.html. I den så inkluderar jag en head. Jag inkluderar en header och jag inkluderar en footer. Och i headern så ligger antagligen navigationen till exempel. I headen här uppe, head.html, ja, där ligger kanske alla metataggar, länkar in alla JavaScript stilmallar och så vidare. Och i foten ligger lite så här copyright information eller whatever. Och de lägger man just i Jekyll i en katalog som heter underscore includes, så kommer de att dyka in automatiskt. Templates kan se ut på det här sättet att vi kan nyttja exempelvis, det här är ju ganska vanligt att ni har ett nyhetsflöde kanske. Då kan ni loopa igenom alla poster som finns definierade i ett nyhetsflöde. Så för varje post så gör ni det här. Och då här skapas det ju en massa listelement. Det blir alltså som en for loop. Ni känner igen nyckelordet for också. For posts in site.posts. Just så här gör man i Jekyll. Det kan ju se olika ut i olika. Då. Och så den här syntaxen som är en template engine som heter Liquid. Just i Jekyll. Att man använder de här dubbla måsvingarna för att göra utskrifter. Det där är rätt så vanligt. Det är också något ni kommer att stöta på när ni kommer till Node och Express på serversidan. Man kan som sagt använda Markdown. Hur många känner till Markdown sedan tidigare? MD-filer. Några stycken. Alltså Markdown är ju det här fantastiskt sköna, enkla språket när man bara ska skriva enkel text. Ni är ju säkert också uppväxta med så här liksom Word och sådär, att man liksom håller på och man markerar och man ska, och så blir bara formatering och så bara hoppar allting fel och så blir man bara vansinnig och så får man inte punktlistorna och hamnar där man vill och, det, och så trycker jag enter och så ska man hålla inne skift och trycka enter och man vet inte riktigt hur man ska göra. Markdown är så fantastiskt enkelt så att den har tagit de enklaste bitarna av det man behöver göra när man skriver dokument. Man behöver göra rubriker, man behöver göra stycken, man behöver göra listor, länka och få in bilder liksom. Har man tagit de bitarna och standardiserat det, så för att göra en rubrik så skriver man två hashtecken. Sådär. Då blir det en rubrik på nivå 2. För att göra ett stycke så skriver man bara text. Och där gör vi en rubrik 3. Ett punkt, då blir det en sån här sorterad lista. Skriver vi en stjärna eller i vissa fall ett streck, så säger vi att vi vill ha det som en osorterad lista. Det som är skönt sen är att sen är det upp till någonting att presentera det här. En static site generator som Jekyll, den tar den här MD-filen och sen spottar den ur sig den här HTML:en som ni ser här nere. Och det där är ju inte så svårt att skriva givetvis, men det är ju så jäkla tråkigt att skriva HTML. Så att skriva på det där sättet istället och så bara görs det om till den där HTML-koden, det är ju
Ja, det är ju ljuvligt är det. Därav att allt material vi tillverkar i alla våra kurser, alla övningsinstruktioner, allt material ni hade i 021, allt sånt material skriver vi i MD-filer, sparar på GitHub. Och sen beroende på hur vi väljer att presentera det bara så görs det om till HTML. Vi skulle ju kunna lägga på PDF-generatorer som genererar upp det här i PDF-format om man vill det. Det finns de studenter som brukar skriva sina exjobb i MD-format och sen bara har en sån här preprocessor som bara gör om det till mallen som används för LNU. Så det kan ni nog snoka reda på GitHub om ni är intresserade av det så småningom. När jag går in på ett möte så tar inte jag upp Word eller anteckningar eller något sånt där. Jag bara tar och skapar en ny textfil också, eller MD-fil, och så bara börjar jag skriva på det där formatet. Det är jätteskönt. Och alla readme-filer på GitHub till exempel är ju skrivna i readme-formatet, så att det, eller i MD-formatet. Så att det är egentligen bara att börja lära sig den väldigt, väldigt enkla syntaxen, för det är inte mycket mer än det ni ser där. Visst, sen har ni också, Mats, nu får du vara med för nu ritar jag på tavlan. Sen har ni också, kan ni göra så här. Vad ni nu vill ha för länk. Så. Hakparenteser följda av vanliga parenteser. Då kommer det där att bli ersättas av ahref. http://, så vad det var där. En länk. Oj, shit. Slut A. Bakom tavlan. Alltså det ersätts bara av en A-tagg på det där sättet. Sätter ni ett utropstecken framför så läser ni in en bild istället. Och det där blir alternativa bildtexten då. Eller allt attributet. Smidigt, enkelt. Ni ser inte allt på distans, men det, ja, ni förstår vad jag skriver där, tror jag. Finns lite nackdelar återigen. Öka komplexiteten. Ni kan bara göra statiskt innehåll här. Det är ju inte så att ni kan använda de här SSG:erna för att göra inloggningssystem och såna här saker, utan då behöver vi en server som sköter de bitarna. Och då kommer ni ha någon form av serverramverk som i sig kommer ha någon form av template-motor som i sig kommer se ganska likt ut det ni såg i den här och som gör ungefär samma sak fast på serversidan. Då ökar komplexiteten, attackvektorerna vad det gäller säkerhet kommer också öka, men behöver ni inloggning så måste ni ju gå den vägen helt enkelt. Ni behöver ju också verktygsstöd återigen i det här. I den här kursen då så kör vi Jekyll och det är det ni ska göra på första uppgiften. Då behöver ni installera Jekyll om det inte är som så att ni kör det här via Docker, vilket jag rekommenderar alla att testa. Ni som sitter på Home, uppgradera till Education-licensen, installera Docker. Sen ska det förhoppningsvis bara vara att köra npm install och följa de instruktionerna som jag har gett. Att ni laddar ner en boilerplate, ni kör npm install, npm start och så får ni Jekyll och rubbet installerat i den här Docker-instansen. När ni tar bort Docker-instansen sen så försvinner allt det också, så ni får inte massa skräp installerat på datorn. Man skapar en ny sajt med Jekyll New och sen sajtnamnet. Då genereras det upp en boilerplate med ett enkelt template, liksom Hello World ungefär, och så är det egentligen bara gå in och fylla på med information, påverka SAS-filerna för att uppdatera CSS-filerna. Ni editerar den och sen bygger man den med Jekyll Serve. Men vår npm start gör liksom det här. När ni kör npm install så kommer den att köra Jekyll New Blog. Eller new site i det fallet heter den, tror jag. När ni kör npm start, ja, då kommer den att göra det här Jekyll serve. Ni kan gå in i package.json och titta så ser ni de kommandorna där. Men det är lättare att bara köra det via npm så slipper ni skriva det manuellt. Och sen går man till localhost 4000 och då är sajten publicerad där. Sen gör man en ändring och sparar så byggs den om och så går man och tittar på den på site 4, eller på den där sajten igen. Förhoppningsvis så har vi också en auto-reload igång på den så att när ni ändrar här så laddas sidan om automatiskt, så har ni den på skärmen bredvid så får ni liksom se resultatet direkt. Ni som har Mac, ingen av er behöver göra det här. Det här är egentligen om ni gör det här manuellt, men egentligen ska alla kunna följa oavsett om ni har Mac eller Windows. Men har ni Mac så behöver ni inte uppgradera till en annan version av Windows, det vore lite jobbigt.
Men ni som sitter på Windows Home, ni måste tyvärr överge den skutan och gå till en bättre version av Windows. Så här står det i princip som är målen för den första uppgiften. Skapa en static site using Jekyll and Sess. All CSS should be generated from a CSS preprocessor. Det står alltså inte vilken ni behöver använda, men Sess är förinstallerad. Besökare ska kunna kommentera på era poster. What? Det där är ju inte, det är ju dynamiskt innehåll. Behöver vi ha en server då? Vad ska vi göra? Nej, i det fallet ska ni faktiskt använda Discuss. Alltså den här, ni har säkert besökt webbsajter som har den här liksom kommentarsfunktionen som brukar fällas ner. Där man kan kommentera lite på artiklar och nyhetsartiklar och sådär. Den ska ni få lägga till här. Det är inte så mycket jobb med det. Open Graph, det handlar egentligen om att, har ni tittat på det i Runeskurs? Känner ni igen det? Open Graph. Det är, om ni vill dela, om ni gör en statisk sajt och så vill ni dela den på Facebook eller Slack eller någonstans. Då har ni säkert märkt, tar ni en länk och klistrar in i Facebook. Så direkt så får ni ju lite text, ni får någon snygg bild och sådär. Automatiskt så hämtas ju de bitarna. Det är Open Graph som löser det, att ni lägger lite metataggar i era HTML-sida som talar om vad som ska stå där och vilken bild som ska användas. Det är Facebook som har kommit på det där påfundet, men det har mer eller mindre blivit standard. Så att ni kan göra samma sak i Slack till exempel, att om ni postar en länk i Slack så ser ni att det ofta kommer med lite bilder och lite text och sådär. Så det ska ni få lägga till. Ni kommer att använda Docker. Du som var med förra året då. Ja. Easy to set up, easy to run, different projects, no pollution of your computer. För många var det så, upplevelsen. Inte för alla. Jag vet att det kommer inte vara så för alla i år heller. Vissa av er kommer ha tur och vissa kommer ha otur. Förhoppningsvis så kommer 90% av er och bara kommer det där bara att lira. Och för övriga 10% vi får jobba tillsammans så att liksom hitta de problem som kommer uppstå på vägen. Det kan bero på så mycket olika grejer. Ni kanske har installerat någon annan virtualisering tidigare som krockar med Docker. Ni kanske inte har ett operativsystem som stödjer det. Ni kanske inte har en dator som stödjer virtualisering. Det finns så många grejer som kan gå fel här. Så att vi ska försöka klara oss igenom det i alla fall. Och jag ska ha en reservplan till er också, en backup. Jag vill att ni ska sitta kvar lite, men nu är föreläsningen slut, så vi avslutar den här delen.